Hej, jag heter Martin. Jag är ultralöpare. Om 2 veckor ska jag springa Kullamannen. Och packningen pågår för fullt. Så jag tänkte att jag skulle gå igenom lite hur jag tänker när jag packar och hur jag lägger upp packningen. Som ni ser har jag lagt upp sakerna på bordet här bakom mig. Jag har tur som har så här stort kälarbord som jag inte använt så mycket annars. Så här kan jag lägga upp mina grejer i lugn och ro och få en överblick över packningen. Och jag tycker det är rätt bra att lägga ut det. Har man ingen bord så kanske man har någon golvyta någonstans där man kan lägga upp sakerna. Åtminstone någon gång för att få en överblick lite över vad man har packat och vad man har med sig och vad man saknar. Så låt oss titta lite på vad som finns på bordet. Jag har delat upp sakerna i lite gruppering. Även om det ser väldigt stökigt ut så finns det lite ordning i kaoset. Jag har lagt ut lite lappar så här. Så till exempel här har vi väststart. Där har vi klädestart, vi har innan start, vi har näring, elektronik och första hjälpen. Och dropbagen, vad som planeras att läggas i den. Jag har även skrivit ut runners guide för loppet. Och den viktigaste delen när det gäller packningen där är ju mandatory equipment-sidan. Det är viktigt att hålla koll på den. Det finns där av en anledning, den här mandatory equipment. Det är inte så många saker som är mandatory faktiskt till Kullamannen 100 miles. Så det finns fler saker som är viktiga att tänka på med sig. Låt oss gå igenom lite grupp för grupp vad jag tänkt använda. Första gruppen här är kläder vid start. Där har jag en sån här kompressionströja. Sitter tight bra. Lite mellantjock. Den kommer jag ha närmast kroppen. Ovanpå den kommer jag ha antagligen en t-shirt, även någon typ av annan långärmad tröja. Tjockleken på den här andra långärmade tröjan beror lite på väderprognosen när det närmar sig. Jag har lagt fram mina glasögon, vadsleeves, kalsonger, sockar, mina damasker. Bra att ha på långlopp så man inte får in saker i skorna och även om det blir ledigt och kladdigt. Jag kommer ha någon form av buff på huvudet för det kommer vara kallt nog att jag behöver en buff. Jag kommer även ha hatt, alternativt keps, även det beroende lite på vädret. Har vi mer korta tights naturligtvis. Även långa tights att ha över. Om det skulle vara kallt nog att jag behöver långa tights. Jag tror att jag behöver långa tights i starten. Om inte de är på i starten så kommer de ligga i väskan i starten. Också en sån här nummerlappshållare i ett litet bälte som man lätt kan ta av och på sig. Det är smidigt när man behöver byta om, ta av och på lager. Så kan man bara justera nummerlappen så att den alltid sitter utanpå kläderna som reglerna säger. Även handskar. Antingen de här lite tjockare om det blir riktigt kallt eller tunna om det inte är så kallt. Det beror på vad väderprognosen säger när vi närmar oss loppet. Så mycket är beroende av väderprognosen. Och jag har inte bestämt mig helt om jag ska springa i Ultra Long Peak 9 eller 9+. Skillnaden mellan 9 och 9+ är att 9 har Ultras egen yttersula och 9+ har Vibram-sulan. Vibram-sulan är lite hårdare. Så är det hårt underlag med mycket asfalt och så, då blir det 9. Och är det mer tekniskt så blir det 9+. Så jag håller på att analysera banan lite. Men jag lutar åt att springa i mina Ultra 9. Det är kläderna i stora drag. Sen har vi även västen. Där kommer jag använda min äldre Salomon Advanced Skin 12 från 2021. Ni som hängt med i mina videos har sett att jag även har en nyare blå väst. Men jag väljer att använda den här äldre västen för att den nya västen den har lite mindre fickor, framförallt de här fickorna på sidan och som går in bakom ryggen och så. Så nu när jag ska ha så mycket med mig så tänker jag att den här är bättre. Så därför så använder jag den och sliter på den ett tag till. Det kommer ha stavar, 1 liter vätska. Det är obligatorisk utrustning att kunna ha med sig 1 liter. Så 2 sådana här softflask kommer jag ha. Eventuellt kommer jag ha en 3:e softflask. För mellan Stora Hult och Båstad så är det ganska långt utan några extra aidstationer. Men det ryktas om någon vattenkran eller att det eventuellt blir en vätskestation till. Om jag blir säker på att det finns, då kanske jag skippar den extra vattenflaskan. Annars kommer jag ha en extra vattenflaska i västen som i så fall fyller på i Stora Hult. Innan dess kommer den vara tom. Regnjacka, även det är obligatorisk utrustning med luva, vattentät och vindtät. Den kommer ligga i västen från början. Även ett par väldigt tunna regnbyxor. Också skönt om det regnar eller om det blir väldigt kallt så är det skönt att kunna ta på sig ett lager till. Sverigebuffen kommer också sitta fram på västen. Eller om jag har den på huvudet, vi får se. Men den kommer vara med, som alltid vid lopp. Det kommer även finnas lite extra kläder, ett extra baslager, extra kalsonger och sockar kommer finnas med för att kunna byta om. Skulle det vara regnigt kanske det blir dubbla sockar i västen för att kunna byta sockar lite oftare. Så det var kläderna och västen. Låt oss gå över till näring. Min näringsplan är inte riktigt spikad än, så hur mycket jag kommer att ha av varje sak är lite oklart. Men det kommer bestå av sportdryck, den har Umara, fläder och även neutral. Så jag kommer att blanda fläder och neutral för att se till att inte få allt för stark smak. Jag har lite vätskeersättning,
salter. Jag har även lite U-salt och lite vanlig salt från McDonalds. Gel och iste att dricka. Jag kommer även försöka ha lite mer fast föda. Lite proteinbars, Snickers, ölkorv och godis. I mitt fall vingummin. Även lite andra Mortengel och sånt. Som sagt, hur mycket av varje jag kommer ha är inte helt bestämt än. Jag håller på att jobba på min näringsplan, men jag räknar med att försöka äta upp hälften av de kalorier jag förbränner under loppet. Det är så jag räknar. Och sen tar jag de sakerna jag har och så räknar jag lite på proportionerna och hur mycket av varje jag tror jag behöver. Samt hur mycket jag kan fylla på, till exempel sportdryck, hur ofta finns det vätskestationer och så vidare. Jag försöker även blanda smakerna lite, det är därför jag har ölkorv. Jag kommer även lägga på lite chips, jag kommer nog lägga på eventuellt bananbröd och lite amerikanska pannkakor också faktiskt att ha med mig. Då får jag lite mer fast föda men även lite olika smaker. Jag kommer även ha någon form av proteinyoghurt eller proteindricka. Så jag försöker satsa på lite mer fett och lite mer proteiner än sist. Och inte bara på socker som när jag körde under hubben när jag mådde ganska dåligt. Så hoppas jag att jag mår bättre av det, men det får vi se. Jag räknar även på att kunna äta en del på de stationer som finns ut med banan. Så för att kunna göra det behöver man en mugg eller någonting. Och då har jag en sån här, lite prinsig mugg. Men jag kommer nog inte ha med mig den. Utan jag kommer nog istället ha en sån här. Fördelen med den här jämfört med den här är att när den är full så går det att ställa den på ett bord. Den här, ja, den står inte så bra. Och skulle den vara full dessutom så är det nog ännu svårare. Så tror det blir den. Och en spårkak som är med ifall det bjuds på varm mat på någon elstation. Nästa avdelning på mitt bord är ju dropbag. På Kullamannen så får man en sån här påse att stoppa sina grejer i. Och det är den dropbagen som gäller. Man stoppar ner sina saker och sen drar man åt. Och det är det som får plats i den här som man kan ha. Den är inte jättestor men man får plats med förvånansvärt mycket. I min dropbag kommer jag ha ett par extra skor. Jag planerar inte att byta skor. Men det finns ett par extra jag skulle behöva. Och det är också ett par Ultra Lone Peak 7. Väl insprungna skor, mjuka goa. Jag bytte till dem på hubben. Och där var det skönt. Jag har även lite första hjälpen-kit. Med lite tejp och salvor och sånt som kommer packas ner. Även lite Alvedon. Jag undviker att ta smärtstillande på lopp. Men skulle det vara framme så att jag behöver det så finns det. Jag kommer ha någon extra softflask liggande i dropbagen. Skulle en flaska springa läck eller någonting krångla med någon flaska så kan jag byta ut en flaska när jag är där. Kanske till och med att jag har 2. I dropbagen kommer det finnas en full uppsättning kläder av samma saker som jag har på mig. Så det finns tights och det finns tight tröja och t-shirtar och överdragströja och allting. Även nya sleeves och sånt, så jag kan byta kompletta kläder om jag skulle vilja. Det kommer finnas lite extra näring i form av någon alkoholfri öl. Jag kommer ha färdigblandad dryck av något slag, det är det den här tomflaskan representerar. Ny buff och kalsonger och sockar. Det kommer även finnas kalsonger och sockar att packa med i väskan. Ifall de jag redan har i väskan är använda innan jag når dropbagen så kan jag byta ut. Även en del av näringen kommer ju finnas i dropbagen, så det är också en del av näringsplanen att planera lite hur mycket jag behöver före och efter dropbagen. Dropbagen kommer ju ganska sent på Kullamannen nu. Den kommer efter 120 kilometer. Så det blir lite extra utmaning med planeringen där. Nästa steg är här längst bort där vi har elektronik och första hjälpen. Om vi börjar med elektronik så har jag pannlampa. Ni ser inte mig här borta. Kom närmare. Som sagt, pannlampa. Min Petzl Now. Och extra pannlampa. Petzl Swift. Jag har gjort en video om pannlampor, så är du intresserad av vad jag tycker om pannlampor och varför jag har valt dem här, så titta på den. Även extra batterier till båda pannlamporna. Jag har ett litet trick när det gäller extra batterier som jag har på alla typer av batterier. Och det är att jag har satt ett litet hårband runt alla uppladdade batterier. Så de fulladdade så har de hårband runt. Så när jag byter batterier tar jag av dem och lägger ner dem i bagen. Då är det lätt att se om ett batteri jag plockar upp är laddat eller inte. Lätt att komma ihåg. Och det tricket är kanske allra viktigast på mina GoPro-batterier. För jag har även några stycken sådana som jag har med mig. Och där är det lätt att se vilket batteri som är laddat och vilket som inte är laddat om jag har ett hårband runt. Jag kommer även extra minneskort till GoPro och sådär. Det är ju för att jag filmar mot telefonen i en påse. Det här är jag har silvertejpat runt en ziplock-påse för att skydda telefonen. Jag kommer även ha någon form av skal på den. Elektronik är även powerbank, laddsladdar. Och jag har även lite små omvandlare som man sätter som omvandlar USB-C för att kunna ladda klockan. Och även kunna ladda mina hörlurar och så vidare. Nu kommer jag ha USB-C-laddade hörlurar, men det här batteriet går inte att ladda med USB-C. Utan det laddas med äldre typ av USB.
Men då har jag en omvandlare för det också. I dropbagen kommer även finnas extra powerbank. Jag kommer ha en liten på 5000 mAh som jag kan ta med mig därifrån om jag tror att jag behöver den. Jag kommer även ha en 10 000 mAh liggande där. Så jag kan välja när jag kommer till dropbagen vilken jag vill ha med mig. Jag kommer även ha min extra belysning. Den har jag inte här, men jag har en sån här liten lampa som jag köpt på... Fasen, den skulle jag haft här. Var är den då? Jag har även den här extra lampan som jag har för att filma. Men den är också bra om man vill byta batterier på pannlampan och behöver en extra lampa. En billig lampa från Amazon. Ganska starkt ljus men inte så bra batteritid. Men jag använder den bara korta stunder när jag verkligen behöver något annat ljus. Jag kan även ha den som släpljus om det skulle behövas någon gång. Om det blir att insekter svärmar runt med eller något annat gör att pannlampan är obekväm. Det var elektronik. Nu första hjälpen. Nödfilt, obligatorisk utrustning. Det är egentligen det enda första hjälpen som är obligatorisk utrustning. Så jag är lite förvånad att de inte har mer obligatorisk utrustning än så. Men jag kommer ha mer grejer med mig. Jag kommer eventuellt ha en regnponcho ifall det hotas med regn. Men det beror på väderprognosen. Lite nödmat. Det rekommenderas ungefär 800 kalorier. Jag har bara lagt fram. Jag tror att det är lite lite än så länge. Men jag kommer ha några bars och något annat i nödmatspåse. Vaselin. Kommer jag ha med mig en liten burk och även handske och sånt för att kunna applicera vaselin. Om det är någonstans jag känner att det börjar bli skav eller om det börjar göra ont. Kommer även ha någon form av sån här stick med mig. Jag gillar den här Move Anti-Chafe från The Skin Agent. Den har funkat bra. Kommer även vara smörjd med det innan. Kommer ha Poopack. Jag har gjort en film om vad Poopacket innehåller så titta gärna på den om du är mer intresserad. Men det är lite våtservetter, någon handske, lite servetter och lite hundbajspåse och sånt för att kunna göra rent efter sig och kunna hålla ordning och snyggt i skogen. Kommer vara lite extra hundbajspåsar för att slänga skräp och så i. Och sen har jag lite vanlig antikospray ifall korna skulle bli för närgångna så jag bara sprayar lite så försvinner de. Jag har även en första hjälpen-påse med lite självhäftande plåster, lite Alvedon. Jag undviker gärna att ta smärtstillande under loppet, men jag har med mig Alvedon ifall det skulle behövas. Här ligger även lite plåster, lite tejp av olika slag, lite kirurgtejp och lite sporttejp för att kunna tejpa om man får skav eller om man behöver tejpa om en fot eller någonting som man trappar snett. Våtservett, sårrengöring. Men i den påsen finns även säkerhetsnålar och buntband så man kan laga trasig utrustning om det skulle behövas. Jag har även en liten Victorinox-kniv med sax och pincett. Kan vara bra att ha om man behöver rengöra sår eller om man skulle få en fästing. Nu är inte fästingen så stor risk på kullamannen, men jag har ändå den alltid med mig i mitt första hjälpen-kit. Det finns även både skavsårsplåster och vanliga plåster i den påsen. Och allt det här första hjälpen-grejerna kommer ligga i västen från start på loppet. I dropbagen kommer det även finnas påfyllning till poopacken eller en ny poopack. Samma sak med vaselinpåsen. Det kommer också finnas påfyllning i dropbagen för att fylla på det. Det var mitt första hjälpen-kit. Men det börjar vi närma oss färdigt. Men jag har 2 kategorier till i packningen. Den första är innan start. Lite saker till innan start. Där kommer finnas sportdryck blandat och vatten. Att kunna fylla på flaskorna precis innan start. Så de kan vara tomma fram tills jag ska starta. Jag kommer använda Move. Insidan av låren och även, ni förstår, under rumpa. Vaselin, sportslick eller chiasmör kommer jag använda på fötterna. Jag har fått tips om chiasmör, jag har aldrig använt det. Jag kommer testa det lite nu i de 2 helgerna som återstår innan kullamannen. Även kirurgtejp för att tejpa bröstvårtor och andra ställen som kan skava. Liniment, eventuellt kommer jag smörja in vaderna strax innan start för att de inte ska bli allt för stela i början. Jag brukar ha en tendens till att ha stela vader precis i starten. Det kommer även läggas till en del mat så jag kommer äta lite mat precis innan. Jag kommer äta lunch som vanligt på dagen men 1 eller 2 timmar innan start kommer jag behöva äta någonting extra. Och då kanske det blir någon risifrutti och någon macka eller någon yoghurt eller någonting. Jag får se lite. Sen har vi även efter målgång. Jag har en dry robe att dra på mig som är varm och skön efter målgången så man direkt bara kan ta på sig någonting. Den kommer även användas före starten för den är varm och god. Överdragskläder, nu har jag inte lagt fram allt än men jag har min tröja med mig själv på från när jag gick i mål på Kullamannen första gången. Som jag fick av min fru då. Den har alltid som överdragskläder efter lopp. Så när jag kommer till mål och tagit av med mina blöta löparkläder då tar jag på mig den. Så kommer jag ha även kalsonger, sockar, t-shirt och ett par mjukbrallor att ta på mig liksom. Vatten, vätskesättning och protein kommer jag ha efter loppet. Det var någonting jag missade på hubben.
och som jag tror gjorde återhämtningen lite sämre än vad den hade behövt vara. Jag behöver kunna få i mig det direkt efter loppet. Den här gången går jag i mål på natten, så det är inte säkert att det finns någon restaurang öppen eller någonting. Så jag kommer med det. Jag kommer även ha med mig någon typ av mat att sätta i mig. Sen har jag en sån här tryckspruta för ättika mot ogräs egentligen. Men den fyller jag med ljummet vatten, så har jag att spola av mig efter loppet. Det är ganska bra på de lopp där det inte finns duschar. Då kan man spraya av sig efter loppet. Framförallt leriga fötter kan kännas skönt att spraya av lite. Men så blir det lite fräschare till bilresan hem innan jag kommer åt duschen här hemma. Det är ändå några timmar efter loppet innan jag kommer hem hit och kan duscha av mig ordentligt. Ja, men det tror jag att min packning börjar bli klar. Framförallt det som står på Mandatory Equipment-listan. Men jag kommer att dubbelkolla den ett par gånger till. Framförallt kommer ju kläderna att justeras efter vad väderprognosen säger. Både kläderna jag har på mig och vad jag kommer ha med mig i västen. Även näringsplanen kommer att sättas här ordentligt de närmaste dagarna. En annan stor del av förberedelsen som pågår är ju även analys av banan. De har dragit om banan en hel del i år. Men det tänkte jag skulle prata mer om nästa vecka. Om du inte vill missa den filmen eller när jag faktiskt springer Kullamannen, så glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Om du vill se fler sådana här filmer om förberedelser, så tryck på gilla-knappen och gå även in på min kanal och titta, för det finns gott om filmer både om mina förberedelser i år och mina förberedelser förra året. Och med det sagt, så tack för att du tittar, så ses vi nästa gång. Hej då!